Fattar du inte vilka farliga saker du håller på? Det var vår barnflicka Petra på. Den där stora ska ha ett säkerhetsavstånd på minst 20 meter sedan. Vet du hur det kändes för oss? Det kändes som om du var inne i vår barnkammare och snuska och hade. Du hade orger och... Fy fan, eller hur, Sven? Ja, visst. Usch. Orger. Jag mår illa när jag ser det. Det är så jävla förbannat så jag blir tokig när jag tänker på det. Hur länge har de hållit på? Hon är ju ett barn. Vad håller på med? Kiki. Jag har bestämt mig. Jag har varit en idiot och det kommer ett nytt år när som helst och jag ska försöka ställa allt till rätta nu. Hur fan då? Jag ringer till Eva så pratar jag med henne så förklarar jag precis hur allting har varit och så ordnar det sig. Fattar inte att det är kört? Det är för sent. Förstår du inte det? Hur då? Ska jag behöva förklara hur patetisk du är?